allihopa och välkomna till en ny video. Idag så kommer jag göra en ny sorts video som jag aldrig har gjort förut och det är Random Genetics Challenge. Och den här videon, det är bara att man ska vara här i Skapa en Sim. Och jag ska först göra en killsim och jag ska slumpa liksom alla kroppsdelar, alla ansiktsdelar och sånt 5 gånger så att han får liksom ett random utseende. Och sen gör jag samma sak med en tjejsim och sen kommer jag göra att de två skaffar ett barn. Eller man gör så här liksom en random simbarn här i Skapa en Sim. Och så slumpar man 5 gånger och så tar man den simmen som blir liksom den 5:e simmen. Och sen får jag då styla den här simmen hur jag vill. Jag får ändra typ hår, ögonbryn och sånt, kläder. Och så får vi så helt enkelt se hur den ser ut och... Jag har sett några såna här videos på YouTube tidigare och man kan få väldigt roliga resultat. Så jag tänkte att jag gör samma sak. Jag kommer inte ihåg om man ska så här run... Jag tror kläder behöver man inte bry sig så mycket om. Jag tänker att jag kanske tar bort glasögon. Eller så gör jag att jag randomar glasögon också. Eller det kanske man inte kan. Nej, jag tror inte man kan det. Så jag tar väl bort alla smycken och så börjar vi. Jag börjar väl att göra kropp och hudfärg. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, en ganska så här, inget speciellt med den där kroppstypen. Och så tar vi ansikte. 1, 2, 3, 4, 5. Då har vi det här ansiktet att jobba med. Då blir det hår. Det finns nog mer saker. Vi kanske ska... Nej, huddetaljer kan man inte slumpa, men tänder går. 1, 2, 3, 4, 5. Så håret. Jag vill bara ändra ögonbrynen så att det inte behöver vara samma färg. 2, 3, 4, 5. Häftigt ändå, blått hår liksom. Då har vi gjort allt på håret, då är det ansiktshårets tur. Jag tänker vi tar bort det här matcha frisyr för det blir lite roligare om man kan få vilket hår eller vilket färg som helst på skägget. 1, 2, 3, 4, 5. En liten grå mustasch blev det. Då ska vi se, då har vi typ gjort allting här. Smink kan man inte göra på. Men då är det dags för ögonbryn. 1, 2, 3, 4, 5. Alltså han blev väldigt färgglad ändå. Men det kanske är ganska stor chans att man får färgglad hår när man gör sånt här random. Då har vi ögon. Oj, 1, 2, 3, 4, 5. Näsa. 1, 2, 3, 4, 5. Kinder. 1, 2, 3, 4, 5. Käken. 1, 2, 3, 4, 5. Haka. 1, 2, 3, 4, 5. Mun. 1, 2, 3, 4, 5. Gud, jag kommer inte ihåg. Gjorde vi näsan? Jag tror att vi gjorde näsan. Jag hoppas att jag inte glömmer några ansiktsdelar. Men då är det öronas tur kvar. 1, 2, 3, 4, 5. Och jag tycker att han ser ändå ganska normal ut. Visst, han fick lite roliga färger på, ja, på håret eftersom att alla blev olika färg. Men annars så blev han ju faktiskt en helt normal sim. Men jag hoppas verkligen att jag inte har glömt att göra någonting. Men jag tänker då går vi över till tjejsimmen. Och då börjar vi väl med kroppen här också. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen går vi över till ansiktet. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen kan vi ta håret. 1, 2, 3, 4, 5. Jag försöker liksom börja längst upp och gå neråt så att jag inte ska glömma någonting. Så. 1, 2, 3, 4, 5. Gröna ögonbryn. Lite kul. Jag tänkte att vi kanske har tur att få naturliga färger på hennes hår, men så blev det inte.
Då blir det ögonen. 1, 2, 3, 4, 5. Näsan. 1, 2, 3, 4, 5. Alltså det känns som att jag har väldigt tur. 1, 2, 3, 4, 5. Båda simmarna känns som att de blir ganska snygga faktiskt. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, alltså båda simmarna ser ju faktiskt helt okej ut. Det är liksom inget fel. Hade jag spelat med han så hade jag nog gjort typ hår i samma färg som ögonbryn och tagit bort mustaschen. Och samma med henne att jag hade haft mer passande färg på ögonbryn och hår. Men annars hade jag ju verkligen kunnat spela med båda. Så ja, jag hade väl tur helt enkelt. Men då ska vi slumpa fram deras barn så får vi se hur det blir. Så då väljer vi dem. Och sen ska vi helt enkelt slumpa fram. Jag vet inte om den slumpar tjej eller kille. Vi kan göra en tjej. Jag gör oftast tjejer. Jag vet inte om ni tycker att det är tråkigt så får ni väl säga till. Men jag tror vi gör så att det blir en tonåring. Så då ska vi slumpa 5 gånger här med. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, hon ser helt okej ut. Hon med. Så ja, det var ganska kul. Men då ska jag alltså nu styla henne, byta stil på henne, sätta på smink. Jag får ändra ögonbryn och hår, för det kan man ändra i verkligheten också. Så snabbspolar jag det, så får vi se hur de blir helt enkelt. Då har jag slutresultatet och det är helt enkelt så här som hon får se ut. Jag försökte, jag ville liksom använda det här håret för jag laddade ju ner det för ett tag sedan. Men jag tror inte jag har använt det sedan dess. Ja, här kan du se hennes ansikte med smink. Jag tycker det är ganska häftigt att man kan få en sån här sim ändå ifrån en sån här utmaning. Jag försökte även använda kläder som jag inte riktigt brukar använda. Och jag brukar använda tajta jeans, men det är ett andra par. Så jag tog ett par som jag inte brukar använda. Och den här tröjan till det. Så ja, det var så här hon slutade. Men om ni vill se flera videor av den här utmaningen så får ni skriva. För nu fick jag en normal sim, men man kan få helt tokiga sim. Så vill ni se flera så gör jag fler helt enkelt. Men jag hoppas att ni gillade den här videon så ses vi snart igen. Hejdå!